kolla karta så vad fan man kan savea. Okej, okay, det är rätt höger. Ska jag vilja förhoppningsvis kunna ordna. Eller? Men nu går jag i fel håll. Det här säger man ju inte. Wait, Rip, something weird's happening. You think? I need you to get to medical. Now. The reactor purge. It's resetting systems across Sevastopol. Lights, transit, maybe even communications. I think this is our big chance. Just go. Now. We might not have much time. I'm heading down to comms. Ja, här borta vid stationen kan man ju säga i alla fall. Oh yes! Åh, vad gött. Hallå och välkomna tillbaks. Antagligen mitt i alltihop här nu eller någonting. Jag har haft en väldigt lång paus på detta nu. Så jag vet inte om jag spelar längre. Jag kommer inte ihåg. Kommer inte ihåg. Jag har gått runt här och försökt för ta reda på vad fan vi ska någonstans. Det ska vi. San Cristobal Medical Facility eller någonting. Det enda jag kan tänka mig det är den. Det är det enda jag kan tänka mig. Jag kommer inte ihåg vad fan. Har jag vapnen annanstans? Vad fan var den? Den var där, ja. Då fick man upp menyn. Q. Medan vi väntar på den så kanske man kan göra en EMP-mine. Nej, går inte. Vi slänger på en sån där i alla fall. Nej. Nu låter det skit. Tar vi fram denna för säkerhets skull. Ja, jag har nog glömt hela spelet, känns det som. Det var jävla länge sedan jag spelade här nu. Jag har haft en lång paus. Det är inte bra. Det är inte bra alls. Jag får bara se hur detta går här nu om jag ska komma ihåg hur fan man sköter detta. Och nu så ska han ladda. Då ska jag vara tyst. Och nu behöver jag inte vara tyst mer. Objektiv. Absolut ingenting alltså. En. Det borde ploppa upp. Ricardo, I'm at medical. Did you manage to get to comms? I'm here, but I was too late. Apollo's recovered from the reactor purge and knocked out external comms. Oh, damn it. So why'd you send me here? Plan B, Rip. See, before I left, the system showed a ship approaching Sevastopol. I think it's the Anisodora. Marlow managed to send out his autocodes to call me in. Our comms were temporarily open. We've got to get to it. Is it docking? No, but it's in a holding position nearby. Head for the ambulance bay. The shuttle's a really short range, but they'll make it. Got it. Okay. Absolutely, let's go bust saber first. Yeah. Let's go there. Max, man kan zooma ut alltså. Och vi ska dit. Det är... Vänta nu. Detta håller för... Ja. Det är mycket som kan hända. På den lilla biten. Och... det var ju en... bajslast aliens som dök upp. Var inte beredd på det alls. Okej, så la spelet av mig. Av någon jävla anledning. Var? Ja, just det. Jag har en fläck som håller på att blåsa, men jag är så ledsen om det låter skit. Hoppningsvis så gör du inte det. Det här inne. Eller vad? Åh nej.
Fan skulle jag börja spela den här skiten igen för. Ta det. Jävligt lugnt. Jag hör dig. Men fan hur kan man säga? Nej, jag ser vad jobbigt. Jag måste ändra det. Eller ska jag börja det? Nej, det är skit. Oh. Nej, det jag vill inte. Fan! Oh, fan vad den ska hålla på och bröta och skit. Jag trodde inte den skulle vara här. Där du din jävla... Peta! Kom hit då! Ja, just det. Passa dig. Kom hit. Jag är inte färdig med dig. Ja, just det. Stick du. Jävla fegis. Jävla fegis. Sicka hårda ord jag använder. Oj, förlåt. Mycket använder. Jag hörde inte alls vad fan han sa den nu. Vad fan ska vi? Vi skulle ju bara dit, ja. Jag vill bara testa att spränga, eller? Gör det. Gör det. Okej, vi kanske borde ta det lite lugnt ändå. Nu. Bort då. Shit, jag har inte mycket flame thrower kvar. Ut, bort med mig, bort med mig. Exit. Okej. In här. Nej. Bort, bort, bort. Kan jag hoppa ut? Kan jag hoppa ut? Tack gud, jävla gud. Kan jag köra upp denna fort? Jag inte köra upp. Här körs inte upp något. Bränner upp den. Kom igen. Kom igen! Åh oh, nej. Tryck på knappen eller något. Inte hacka va? Ah! Nej, jag är lite jäktad nu. Spräng då! Rör dig! Okej. Okay. Vi gör detta fort här nu. Jag tänker om jag missar skit. Oh, den är helt slut. Okej, fuck it. Detta är inte bra. Okej, jag sker totalt i vann. Oj. Behöver flame. Flame, vad fan, vad är det man... Okej, okay, kolla kartan, vad fan vi ska någonstans, kanske. Medical Emergency Bay. Är det en... Oj, vad fan gjorde han nu? Han ändrar våning med... F också tydligt. Hur kommer man dit, tror jag? Det märker förhoppningsvis det, hur man kommer dit, eller något.
Och så lite flamethrower skit kanske. Shit, ser ingenting med den skiten på. Nej. Ja, lycka till att gömma sig för den jäveln här. Hur fan ska detta gå utan... Oj. Julia Jones, and I'm a writer covering Sevastopol's decommissioning. I was hoping to interview you about your experiences on the station. You know, the limited medical resources, the mental effects on patients in deep space, that kind of thing. But look, Doctor, I've heard there was some kind of incident in the hospital recently. No one seems to know anything. Doctor, if there's a major public health issue here on Sevastopol, people need to know. I'm freelance, unbiased. I don't have any corporate affiliations. Let me be a friend to you. Call me. Varför kan jag inte crasha den? Är jag full eller? Jag har tre. Jag kanske bara kan ha tre. Jag kan inte crasha den heller. Okej, okay, och vi får molotov framme kanske. Känns som en bra idé. Ska man behöva ta det så här jävla lugnt nu alltså? Kan ju inte försvara. Är han där inne eller han ovanför? Oh, shh. Ta det jävligt lugnt här nu. Någonting kommer att antagligen hända. Åh, stäng av ficklampan. Stäng av ficklampan, det behövs inte. Okej, är han här? Läkta. Detta känns inte alls bra utan... Det är som flamethrower skit alltså. Okej, antar att han är nere här nu. Eller? Förhoppningsvis inte. Väldigt ledsen att jag måste... Nej! Vad har vi... Vad fan är molotoven? Okej. Okay. Han bara stanna. Okej. Okej, okej. Nej, inte gömma. Inte gömma. Behöver leta. Okej, ha... Åh, oh, savea. Ha minimalt. En flamethrower här nu. Minimalt.
minimalt är alldeles för lite. Ska vi... Detta kanske är ganska dumt att kolla datan först. Vadå, 25.05? Uh-oh. Okej, säg va. Säg va. Det där var inte jag. Ut. Kom han, kom han. Kom han asnabbt, eller? Kom han in. Ja. Stick. Wow! Han stack inte. Ah, nej, detta går inte bra. Det var för länge sedan jag spelade, tror jag. Och så laddar vi igen. Skit ner dig. Okej, ska vi se om det är fixat här nu. Uh-oh. Dr. Lingard, this is Ransom. Remember me? Your friendly Sixth Chief Executive. Lingard, you don't drop by, you don't call. Aren't we pals anymore? Jag måste se vad fan vi ska någonstans. Vi ska fortfarande dit. Oh well, we're both busy people. And after all, I have lots of other friends. Some of them have badges. One of them told me you called Marshal Waits about a, shall we say, interesting find? I want in. No arguments. After all, how much does Waits really know about you? Not as much as your old friend here. And I bet he wouldn't be as understanding about black market med supplies. I look forward to your call, Doc. Okej, ska se om det slutar krascha nu när jag dör då. Ska vi gå in och kolla läget också? Jag kanske hittar något värdefullt. Jag hör dig. Fan är du? Där är du. Bli av med han. Smit ut här. Väldigt, väldigt ledsen att det måste gå så jävla långsamt. Nej, stäng dig. Fan, jag missar nog en jävla massa här nu. Jag missar en jävla massa. Jag vågar inte gå någonstans. Det är inga sådana jävla hål i taket som vi kan komma ner på här. Enda är att det är bakifrån och så är det sådana jävlar. Damn, my access tuner isn't powerful enough. Nej! Det måste vi stå och hålla på med den skiten sen. Jag antar att vi ska hitta en uppgradering, ja. Ska jag stå och behöva hålla på med det? Nej, där kan vi inte komma. Ut. Där är den. Uh-oh. Akta, vänd dig, sluta! Shit, vad han låter nära. Fan, stick!
du gå? Kan du gå? Okej, han stack. Okej, kan vi göra detta fort här nu eller? Fan, detta är inte okej. Inte okej att hålla på med detta när han är här. Okej, knapp. Så. Coordinates already in the system. Just punch the dash. What about you? Okej, borde vi nästan höra när han kommer i alla fall. Okej, nu kör vi. Okej. Här är för att det är koncentration här som fan nu alltså. Vad fan gör vi? Stängdes det bakom oss nu eller? Jag kan inte ta upp min sån sensorsak. Den är säkert bakom mig nu. Låter som att den går i alla fall. Eller? Nej. Okej. Då var vi framme och... Ska vi kolla kartan? Vad... Är det lugnt här nu eller? Ricardo, can you hear me? Antagligen inte så länge. Ska vi save eller ska vi kolla läget här först? Där fanns ju ingenting att ta. Ingenting alls. Kan vi save? Får väl hoppas att... Det var jävla gött om inte den var här. Eller någon av dem var här. Fortfarande 25 bara. Behöver mer. Jag kommer inte ihåg vad det är för något man får till den. Som räknas som ammo eller vätska. Okej, play. We've barely been scraping a living the past couple of years, and the Anissa door is starting to look like the wrecks we saw. Can't say the crew. Hur skulle man göra? Skulle man hålla inne den? Then we found that flight recorder. It belongs to a ship, the Nostromo, Weyland-Yutani property. That means there'll be a reward. But then Marlow had an even better idea. Extrapolate the path of the flight recorder to try to find the wreck of the Nostromo. We got lucky. Found a distress signal, and now we're following it. This is it. I can feel it in my bones. He always said he'd do right by me. Okej, kan vi sätta igång någonting här nu då, eller? Bla bla bla. .45:10 den andra var 25:05, men den behövs där kanske antagligen inte nu eftersom vi är någon annanstans. We're outside Sevastopol. Marlow and Foster woke up first. She looked terrible. Meech and Meat are about to take a shuttle to the station. But well, this has got to break quarantine procedures, right? It's Marlow's ship. She's Marlow's wife. Yes. And things got heated. And Meech's got a bloody nose. So, I don't know. Maybe the doctors will give her the all clear and things can get to normal. But if they strip it out when we get on board, I don't want any part of it. Marlow doesn't pay nearly enough for that kind of noise. Okay.
ska jag in här alltså? Missar jag göra någonting? Jaha, okej. Okay. Nej. Vad var det? 50... Ja. 50 någonting, eller? Nästan 50. Oh, känslig. Oj, nej. 45. Tack. Känns som att vi ska inte... Här kunde vi inte gå någonstans. Så länge den inte piper så är jag jättenöjd. Då antar att vi ska starta om den andra även också. Kom igen. Ja men. Så. Perfekt. In här nu då. Ja, där kommer något. Vad är det för något? En dator. Vad ska vi ha här nu då? Jaha. Jaha. Skit händer. Det känns inte så jävla tryggt att stå kvar här alltså. Ricardo, in case you're hearing me, I've got the Unisagora's basic power systems back online. Doors should be open. Hopefully some light. Still no sign of Marlo. Jag bara går lite. Marlo? Where are you, Marlo? Thanks for switching the power back on. You saved me a job. I only needed it offline temporarily. I had some things to fix. Jag kanske skulle stanna där borta. Oh, jävlar, jag trodde det var någonting där. Ja, dags att savea. Säg vad ska den jävla känslig? Okej. Okay. Ska vi ta en liten titt på kartan? Ska vi bort dit? Nej. Där kanske vi kan kolla läget. Där kanske jag hämtar, eller? Kan vi nog springa lite? Jävla gött. Nej.